Så där, då ska vi göra en rättelse. För som ni vet så var jag ju på Max och beställde deras nyheten Smoky Chipotle, och den var ju inte som den skulle. Det var ju tomat på den, det saknades lökringar, och jag har fått en förklaring, och det var nämligen att man hade nyanställda som jobbade i restaurangen där, är nyutbildade, så att saker och ting inte stämde. Så att jag har då fått en ny chans och så får prova, för jag nu har fått presentkort här från Max, så jag kan hämta ut lite ny mat. Så då tänkte jag ta en ny chipotle-meny och en ny shake om det finns. Så ska vi göra en ny korrekt recension. Så det är en film. Du blir ännu mer mat till mig. Så nu beställer vi. Välkommen till mat utställd. Hallå! Skulle jag ha en korrekt dressad smoky chipotle den här gången, tack. Korrekt dressad, absolut. Ja, den var fel i måndags. Vill du ha med kött eller kyckling? Jag tar med kött, tack. Ja, en lyxshake med salted caramel and cookies, tack. Ja, absolut. Någonting annat? Sen var det bra, tack. Kör då, tack. Tack. Ska vi se hur det här går. Kanske lite fräck att säga korrekt dressen, men lite humor får man väl ha där då. Leende på läpparna. Då har vi fått en ny. Nu ska vi öppna och se hur den här ser ut. Då ska vi se. Så! Då har vi majonnäsen. Smakade inte så mycket lök om den här gången. Det är korrekt nu. Nu har vi picklad rödlök. Den var ju slut förra gången, men det sa de. Lökringarna ligger där. Lite bacon. Yes. Och det finns lite sån där chipotle dressing ovanpå. Ja, det vill jag förvänta mig. Hoppas på lite mer. Åh, ska man lyckas äta här. Nu var den bättre. Lökringarna var färska. Det gav ett väldigt, väldigt bra crunch. Så det gillade jag. Inte så mycket chipotle-sås. Så det blir inte den här lilla hettan. Den här gången. Den är helt okej. Bröd. Det smakar som vanligt hamburgerbröd. Så att det är inget speciellt. Början i sig är helt okej fortfarande. Jag saknar ganska mycket smaker. Jag vill ha mer chipotle. Mer den här liksom barbecue feelingen, smakerna. Picklade rödlöken gör inte så mycket. Men jag gillar crunchet från lökringarna. Det jag gillar. Det var väldigt, väldigt trevligt. Och lite den här rökigheten från baconet. Så burgaren måste jag säga är helt okej. Max kan göra bättre. Prismässigt i sånt faller som att burgaren är helt okej. Då tycker jag inte att den är prisvärd. Inte 96 kronor. Kanske, ja, säg 86 då. Gå ner en 10 då. Eftersom att de ordinarie menyerna ligger runt 76. Så säg 86 då, för att den är en kampanjbörjare. Då skulle den vara mer prisvärd. Så det var vad jag tycker om början. Då var det den här lyxshaken då. Salted caramel and chocolate cookie. Jag råkade säga biscuit, men biscuit cookie, det är väl typ samma tycker jag. Så det är med lite fint toppa det här ovanpå. Mindre chokladsås syns det. Det är mer karamell i den här. Får vi smaka. Förlåt. Mycket mer karamell, kolasås i den här. Mycket bättre smak. Mindre choklad. Jag känner inte mycket sälta.
liten, liten svag sälta ligger. Jag skulle inte säga att jag skulle vilja ha mer sälta i alla fall heller. Den ligger där lite bakåt i tungan och liksom smyger lite grann. Så det är en väldigt fin sälta och karamellen är söt. Så det är en jättebra balans. Den här shaken var mycket bättre än när jag fick förra gången. Den förra den var god, men den smakade för mycket chokladsås och sånt där. Så att den här shaken är bra. Absolut inte den bästa. Men jag kan tänka mig att köpa den här igen, för jag gillar karamell. Så det var det. Yes, då var det en liten recension bara och en liten rättelse. Max, som sagt, var erkände att de hade gjort fel. Jag har blivit kompenserad för det, så det är jag jättetacksam för. Men som jag har sagt, början är godkänd, absolut inte den bästa. Absolut så tycker jag att man kan testa den om man vill det, men jag tycker heller inte att det är ingenting man heller missar. Prismässigt, ja, dyr. Men ja, det är vad de här recensionerna går ut på i alla fall. Jag testar, så får ni avgöra om ni vill prova det eller ej. Så tack igen för det här klippet i alla fall. Tack för att ni har kollat. Kommer mer filmer snart i mitt lilla kök hemma. Så syns vi snart igen. Ha det så jättebra nu. Hej då.